Ja. Vincent, kan du svara på den här frågan vad vi kan hitta k-värdet i denna grafen? Ja, det kan jag faktiskt. Du måste först kolla på y-axeln. Var den korsar med x-axeln. Och sen därefter så måste du... Här så. Nästa gång låser dörren. Och så missar du genomgången. Ja, Vincent, vill du fortsätta? Nej, det kan jag faktiskt inte få. Inte? Ja, men det ser faktiskt bra ut. Du hittade första k-värdet här. Och sedan... Lyssna på Zenaida. Keps. Ja, exakt där är k-värdet. Och det hittar vi mellan tisdag och onsdag. Så man har saradish, Mike. Det är Vincent som har svarat på denna frågan. Ja, det är det. Nu kan du lyssna på Vincent. Mina barn är bättre. Du måste gå igenom Origo.